dus je gaat in de handen zitten vaster, vaster, harder, harder. Je meer tankpulsen vaster zit erop, je meer tankpulsen harder zit erop, maar voortzet te focussen op de tanken. Je meer försökt ta loss dem, desto fastare sitter de. Je meer försökt ta loss dem, desto hårdare sitter de. Prova att ta i. Prova att verkligen ta i, men ju mer du tar i desto fastare sitter de. Ju mer du tar i desto hårdare sitter de. Försök verkligen att dra, men ju mer du drar desto hårdare sitter de. Och släpp nu kan du. Hur gör du det då? Det gick inte. Nej, eller hur? Ju hårdare jag ville dra loss det, desto hårdare kändes det som att jag klämde. Ja. De gick åt fel håll, fick de.